Hej, det här är Miriam från Skitz & Cookies bokblogg. Jag tänkte spela in min temavideo om alla Batman-serialbum jag läst. Därav denna snygga tröja. Det första albumet jag läste var Batman Earth One. Och det är då en serie böcker som utspelar sig, vad jag förstått det, som en parallell värld av jorden. Och i och med det så kan de återskapa och återberätta, alla början av historien av många så här kända superhjältar. Så det har varit Superman och sen Batman och sen några, eller någon till. Så det var kul med tanke på att jag ville lära mig lite från början. I och för sig är det en sån variant av början av Batmans historia, men skitsamma. Den var extremt snygg. Riktigt detaljerade, jättekola, snygga bilder. Jag tyckte verkligen om stilen i den. Skitsnygg. Men storyn kom jag knappt ihåg, så det kan jag inte säga var väldigt bra i så fall. Jag tror att den var helt okej, men inte sådär jättedjup. Som sagt, eftersom det inte var speciellt länge sedan jag läste den, men jag verkligen inte kommer ihåg vad den handlar om, så var den ju inte speciellt bra på det sättet. Men jag kommer läsa tvåan i alla fall, för att jag tyckte fortfarande den var tillräckligt bra för att vilja läsa fortsättningen. Och sen, dregla över bilderna är alltid trevligt. Ja, vad kan man säga mer? Jo, jag blev lite förvånad att just i den här så var Batman ganska klumpig. Han var inte lika OP som man brukar vara, så det tyckte jag var lite kul. Men samtidigt inte riktigt det man kanske är ute efter när man läser om Batman. Det var väl att han ska vara så cool som man annars är. Så att jag... lite ljummet betyg kanske till den, förutom teckningarna då. Det jag läste efter den var en klassiker. Och det är Batman The Killing Joke. Som då är om Jokern. Och vad jag förstått hans lite ursprung, varför han blev som han var. Men jag kände det efter Nolan-filmen att jag tycker lite om den här stilen som han är där. Att man inte riktigt, att han bara skämtar om varför han har blivit som han är. Man vet inte riktigt, att han är bara galen. Det tyckte jag var bättre än här, när man verkligen liksom får någon sorts förklaring till varför han är knäpp. Det tyckte inte jag var lika roligt. Han blir lite, jag tycker om att han är mystisk, så jag tyckte inte riktigt om det på samma sätt. Sen som många gånger förr så är inte jag jätteförtjust i klassiker och äldre historier. Jag gillar mer moderna historier. Jag fastnar mer för dem. Så den var kanske väldigt rolig att läsa. Det känns som en Batman-bok man ska ha läst helt enkelt. Men ingen favorit. Så här snygg är den ju som sagt under. Det berättade jag i förra videon. Riktigt snygg. Och bilderna, det här är någon sorts deluxe-variant. Så de har liksom piffat upp bilderna lite från originalutgåvan. Och där har jag ingenting heller att klaga på. Jag tycker det är riktigt snyggt. Speciellt för att vara en lite äldre serie då. Jag brukar inte gilla den sorts tecknarstilen. Men det här tycker jag fortfarande var riktigt, riktigt snyggt. Ska vi hitta några bra exempel? Nej, men... ja, nej. Också helt okej. Okay, inte superbra. Fortfarande intressant att läsa om den. Och eftersom att det är med det stora händelsen som händer med Barbara i den. Jag tänker inte berätta vad det är ifall folk nu inte vet. Men det är väl ganska välkänt. Men i vilket fall som, så var det intressant att läsa den biten. För då förstod jag mer de andra som jag läste sen. Eftersom jag hade läst om att det hände i den här. Så att jag tycker fortfarande absolut att man ska läsa den. Och det är ju många som älskar den. Även om inte jag älskar den. Så att, yes, det var den. Jag kör på lite snabbt märke, men folk orkar inte kolla på videor som är för långa, så det blir nog bra ändå. Sen läste jag ett album från The New 52, som är då att de börjar om och ritar om massa serier från början, tror jag. Eller liksom de kör nytryck på typ 52 olika karaktärer då, ascoolt. Så jag ska läsa mer från i andra serier också, inte bara Batman har tänkt, för att jag tyckte att det här var riktigt kul. Den är då skriven av Scott Snyder, och jag har märkt att jag verkligen tycker om hans stories, för att de är lite mer då min typ av... Alltså jag tycker då är det verkligen inte bara att det är Batman, och det är inte bara att det är snyggt, utan det är faktiskt en riktigt spännande och intressant story, så det tycker jag är nice. Och
just i denna är den ju väldigt, väldigt snygg också. Så där har jag heller ingenting att klaga på. Riktigt trevlig. Jag ska se om jag kan hitta någon favorit. Favoritbild, inte spoiler för mycket. Ja, just det. Och den här hade en väldigt så här cool grej att det är en scen när Batman blir lite... Han vet inte riktigt vad som är verkligt och inte verkligt och han blir lite förvirrad. Och då gjorde de en väldigt cool grej, att nu hittar inte jag det förstås, men att de vände på alla bilderna så att bilderna blev upp och ner så att man fick liksom snurra runt och så här. Och då blev man själv lite knäpp när man läste dem. Och det tyckte jag var så jäkla coolt gjort. Och ja, alltså kvaliteten är ju på topp med bilderna. Riktigt snygg. Och trevligt nog är ju bara det här volym 1 av jag vet inte hur många som har redan släppts. Så att den ska jag absolut fortsätta läsa. Och den tyckte jag var riktigt, riktigt bra. Då både storymässigt och tecknarmässigt och allting typ. Den... Okay. Ja, jag vet inte om jag har något så här mer att tillägga. Men, den tipsar jag om. Absolut, jättebra. Läs dem. De är roliga. Plus att det kanske är kul att... få börja om från början med någon serie som det finns många av utan att behöva gå på alla tusentals gamla Batman som har släppts tidigare. Jag kan tänka mig lite enklare att börja med den här då, om man är intresserad. Sen har vi ett till album. Sist albumet som jag läste för, läste den här omgången, sen har jag lite andra som jag kommer prata om som jag läst innan. Och det är då The Black Mirror, som ingen röstade på att jag skulle läsa. Kanske inte var speciellt välkänd, eller folk verkar tycka det var tråkig. Men det var den inte, den var jättebra. Och den är som sagt också skriven av Scott Snyder. Och riktigt, riktigt välarbetad story tycker jag. Den här storyn var den jag tyckte var mest intressant av alla de jag läste. Och har läst faktiskt. Ja, riktigt, riktigt intressant, riktigt gripande och riktigt snygg också. I den här är det ritat, tecknat av två olika tecknare som har väldigt olika stil. Vi har till exempel den första tecknaren, Jock tror jag han heter, som tecknar lite mer likt då, de andra moderna stilarna. Och ja, jag älskar sån stil, jag tycker bara att det är så himla snyggt. Det är precis vad jag gillar i den här typen av serier liksom. Det är snyggt och välgjort och fint. Sen har vi växlas det med historier som är någon sorts, de typ följer varandra i ordning, eller de följer varandra i ordning så att allt hänger ihop, men det är lite olika sorters story som växlar i hela albumet. Och det tyckte jag, det var bra gjort liksom, det funkade ihop. Det var inte så att det blev störigt att det kom en ny story, utan de vävdes ihop fint tycker jag. I alla fall, den andra stilen, ska se om jag hittar något bra exempel. Det är liksom väldigt, det är väldigt speciella färger och skissigt och lite mer typ konstnärligt och inte lika mycket vanligt seriealbum tycker jag, utan mycket mer speciell stil. Jag hade först svårt för att tyckte att det var lite för skissigt och lite svårläst, men när jag sen kom in i det så tyckte jag det var riktigt snyggt. Och han liksom växlar färgtonerna väldigt snyggt beroende på vilken scen det är. Jag ska kolla om jag hittar något exempel som är så himla snyggt. Nej, kanske jag inte gör. Men, ja, men ni ser, det är lite så här murriga färger, mycket svart, mycket tjocka drag och så här. Det är bara jättefint det också. Så att jag kan liksom inte riktigt bestämma mig vilken stil jag gillar bäst egentligen, för att jag tyckte att de var så himla snygga båda två. Här är då från Jock också. Riktigt snyggt. Nej, alltså, jag vet inte vad jag ska säga mer än att jag vill inte spoila någonting. Men det handlar mycket om Gordons son. Som är en väldigt intressant karaktär. Och mycket om Barbara också. Och så kommer jag på en till grej som jag måste ju tillägga. Som man inte kan missa och nämna. Just den här då. Det är att det inte är Bruce som är Batman i den här. Utan i den här så är det gamla Robin. Dick Grayson tror han heter. Jag är dålig på namn. Som är Batman. Så det blir lite annorlunda. Man märker ändå av, tycker jag, att det inte är Bruce, utan det är en annan Batman som är Batman. Jag visste inte om det när jag köpte den, att det skulle vara en annan Batman. Men jag tyckte fortfarande att det var... Ja, men som sagt, det var ju ändå min favorit, konstigt nog. Så att, jag tyckte det var intressant. Nej, riktigt, riktigt bra story.
alla de här. Det var ingen av storyna in i tid som jag tyckte var intressant, utan alla tyckte jag var intressanta. Så den rekommenderar jag varmt. Verkligen. Och det blir då vinnaren av det här, den här omgångs, vad heter det här temat omgång. Så att ja, läs den. Den är ganska tjock och härlig, men det gick ganska snabbt att läsa ut ändå. Och sen tänkte jag berätta om några andra album som jag läst. Jag har bara en av dem här i Lund, men det får gå ändå. Dels har vi Batwoman, som jag läste för ett tag sedan. Och jag kommer inte ihåg så jättemycket av det, och jag tyckte inte det var sådär, tyvärr, sådär superbra. Jag fastnade inte riktigt för storyn. Fortfarande snyggt och trevligt. Men nej, jag vet inte vad det var, men det var liksom, det kändes som att det var någonting som saknade. Jag fastnade inte riktigt för det. Snyggt är det däremot. Och hon som villain tycker jag är väldigt intressant. Så kommer jag läsa vidare i det här albumet, så kommer jag läsa det bara för att jag vill veta mer om henne faktiskt. Men just Batwoman som huvudkaraktär tyckte jag inte jätteintressant. Då vill jag nog hellre läsa om Batgirl och om Barbara Gordon och läsa om hennes liv, för jag tycker hon är en mer intressant karaktär. Så det kommer jag nog försöka läsa lite om i den här nya, vad heter det, New 52. Men den här, ja, hittar jag tvåan eller fortsättningen med någorlunda billigt, så kommer jag väl säkert köpa den. Det kommer jag inte kunna låta bli. Men annars så känner jag att jag skippar den. Då har jag mera andra som jag vill fortsätta läsa. Mer än det så har jag läst, jag kan se om jag kan fixa någon animation här. Ja, det var Batman Hush, som jag också läste för ett tag sedan. Och det läste jag då innan jag egentligen hade läst någonting om Batman. Jag visste ju så självklart vad om Batman lite så här grundmässigt, men jag hade inte läst någonting om Batman innan. Så jag blev lite småförvirrad, det var mycket namn hit och dit om alla olika Robins och sånt som jag inte hängde med på alls. Men jag tyckte fortfarande det var bra, det var riktigt snyggt. Intressant story, väldigt många kända villains i, och det tyckte jag var roligt. Så att jag känner att det albumet kommer jag definitivt vilja läsa om nu när jag faktiskt har läst på ganska mycket mer om lite bakgrundshistoria och alla olika karaktärer som jag förstår hur det hänger ihop. Jag tror att jag skulle tycka den var mycket, mycket bättre då. Den är hemma i Stockholm, så jag tänkte läsa den sen i sommar. Men den är rekommenderad ändå, den var rolig. Och sen mer än det, jo, då har jag läst den, vad heter den, Batman Year One, och inte Batman Earth One som den här serien, utan den gamla klassiken som är då om hur Batman startade. Så det är den sån ursprungshistorien om Batman. Men det var en klassiker, sen var lite gammaldags skriven, lite gammaldags text, lite svårläst. Tecknarstilen var inte riktigt min typ av stil, så den tyckte jag inte var sådär jättebra. Då tycker jag det är roligare faktiskt att läsa om alla nya, moderna tolkningar och serier av Batman. För det är faktiskt, det är mer sånt jag gillar helt enkelt, så att det är det jag kommer fortsätta läsa. Men ja, sen var det många som röstade på, vad heter det nu, Dark Knight, som också är en sån klassiker. Jag hittade den inte till något bra pris där jag brukar köpa grejer, så att jag sket i att köpa den för att jag köpte de andra. Men den har jag tänkt att läsa någon gång i alla fall, för att det känns som att det ska läsas. Så som The Killing Joke, eller det är liksom sån klassiker som ska ha läst om hela Batman. Så att den ska läsas någon gång, men jag väntar med det. Nu satsar jag på de nya istället, som sagt. Det var väl allt, som sagt, de två som jag tyckte var bäst. Bara dessa två. Så läs dem.